Här är jag på jobbet. Alltid med min dator i ena handen och en kopp kaffe i den andra. Jag är en språklärare och språkälskare. Här är jag med mina föräldrar. Jag hade turen att växa upp med 2 språk i familjen. Min pappa som är svensk och talar svenska och min mamma som är polsk och pratar polska. Förutom mina modersmål talar jag engelska flytande. En person som kan många språk kallas för polyglott. Men filmen ska inte handla om mig utan om min kompis Henrik som kan 8 språk. Han berättar nu sina bästa tips för att lära sig nya språk. Jag älskar att lära mig språk. Faktum är att jag älskar det så mycket att jag försöker lära mig ett nytt språk vartannat år. Och just nu håller jag på med mitt 8:e. När folk får reda på det brukar de alltid fråga mig: hur gör du? Vad är din hemlighet? Och ärligt talat, i många år svarade jag bara: jag vet inte, jag bara älskar att lära mig språk. Men folk var aldrig nöjda med det svaret. De ville veta varför de kämpar i flera år med att lära sig ett enda språk, medan jag lär mig det ena efter det andra. De ville veta hemligheten hos polyglotter, personer som talar många språk. Och det fick mig också att undra, hur gör egentligen andra polyglotter? Vad har vi gemensamt? Och varför kan vi lära oss språk så mycket snabbare än andra? Jag bestämde mig för att träffa andra som mig och ta reda på det. Det bästa stället att träffa många polyglotter är på ett event där hundratals språkälskare samlas för att öva sina språk. Det finns flera sådana polyglottevenemang över hela världen. Kanske kan du själv bjuda in personer som vill lära sig språket från din egen stad. Så jag bestämde mig för att åka dit och fråga polyglotterna om deras knep. Metoder. Jag träffade Bob från Kanada som berättade att hans grej är att börja prata från dag 1. Han lär sig några fraser från en resebok och går ut för att träffa folk som har språket som modersmål och börjar prata direkt. Han bryr sig inte om att han gör 200 misstag om dagen, för det är så han lär sig, genom att få respons och att praktisera språket i vardagliga situationer. Och det bästa är att han inte ens behöver resa så mycket nu för tiden, för man kan enkelt prata med folk över hela världen hemifrån via olika hemsidor på nätet. Jag träffade också Lazaro från Brasilien som hade en väldigt cool metod för att lära sig svenska. Han lade helt enkelt till 100 slumpmässiga svenskar som vänner på Facebook. Och sen öppnade han en chatt med en av dem och skrev: hej. Personen svarade: hej, hur mår du? Lazaro kopierade detta och skickade det till en annan person. Och personen svarade: jag mår bra, tack, hur mår du? Lazaro kopierade tillbaka detta till den första personen. Och på så sätt fick han 2 främlingar att ha en konversation med varandra utan att de visste om det. Och snart började han skriva själv, för han hade så många av dessa konversationer att han listade ut hur svenska konversationer brukar börja. Hur smart är inte det? Polyglotter är ju personer som kan många olika språk. När jag frågade 100 olika polyglotter hörde jag 100 olika sätt att lära sig språk. Alla verkar ha ett eget sätt, men ändå kommer vi alla till samma resultat: att tala flera språk flytande. Och när jag lyssnade på dessa personer som berättade om sina metoder insåg jag plötsligt: det enda vi alla har gemensamt
är att vi helt enkelt har hittat sätt att tycka om att lära oss språk. Alla dessa polyglotter pratade om språkinlärning som om det var superkul. Ni skulle ha sett deras ansikten när de visade mig sina färgglada grammatikdiagram och sina handgjorda flashkort och deras statistik om ordförrådsträning med appar eller hur de älskar att laga mat från recept på ett främmande språk. Alla använde olika metoder, men de såg alltid till att det var något de själva gillade. Jag insåg att det är precis så jag själv lär mig språk. Jag ville läsa Harry Potter, för det var min favoritbok som barn och jag hade läst den många gånger. Så jag fick tag i den spanska versionen av Harry Potter och började läsa. Och visst, jag förstod nästan ingenting i början. Men jag fortsatte läsa för jag älskade boken. Och i slutet av boken kunde jag hänga med nästan utan problem. Samma sak hände när jag lärde mig tyska. Jag bestämde mig för att titta på den kända tv-serien Vänner, som är min favoritserie, på tyska. Och igen, i början var det bara obegripliga ljud. Jag visste inte var ett ord slutade och nästa började. Men jag fortsatte titta varje dag, för det är Vänner. Jag kan titta på det på vilket språk som helst. Jag älskar den här serien så mycket. Och efter andra eller tredje säsongen började jag faktiskt förstå vad de sa. Jag insåg detta först efter att ha träffat andra polyglotter. Vi är inga genier och vi har inga genvägar. Vi har helt enkelt hittat sätt att tycka om själva inlärningen. Först och främst behöver du bra metoder. Om du försöker plugga in en massa ord inför ett prov imorgon kommer du bara komma ihåg dem en kort stund och glömma bort dem efter några dagar. Men om du vill lära dig orden på riktigt behöver du repetera dem under några dagar genom att använda så kallad spridd repetition. Du kan använda appar som bygger på detta, som Duolingo eller Memrise, eller kan anteckna nya ord i ett block. Men ett ännu bättre tips är att köpa Mikaels studieplanerare. Ni kan hitta länken till den under filmen. Den har allt du behöver för att lära dig mer och snabbare. Den har studieteknik, veckoplanerare, månadsutmaningar, minigrammatik och massa andra nyttiga saker som gör att du lär dig planera dina studier och att din språkinlärning blir effektivare. Om du inte vet vilka metoder som är bra och vad som finns, kolla in Mikaels YouTube-kanaler och få inspiration därifrån. Om det fungerar för dem kommer det förmodligen att fungera för dig också. Planera och strukturera handlar om att skapa ett system för ditt lärande. Vi är alla väldigt upptagna och ingen har egentligen tid att lära sig ett språk idag. Men vi kan skapa den tiden om vi bara planerar lite. Kan du vakna 15 minuter tidigare än vanligt? Det skulle vara perfekt för att repetera lite glosor. Kan du lyssna på en podcast på Spotify på väg till jobbet medan du kör? Det skulle vara utmärkt för att träna på att lyssna. Det finns så många saker vi kan göra utan att ens planera extra tid. Som att lyssna på podcasts på väg till jobbet eller medan vi diskar. Det viktiga är att ha en plan för lärandet och det är exakt vad Mikaels studieplanerare kan hjälpa dig med. Ett bra exempel är alla utmaningar ni kan hitta där. Jag ska öva på att prata varje tisdag och torsdag med en vän i 20 minuter. Jag ska lyssna på en YouTube-video medan jag äter frukost. Om du skapar ett system för ditt lärande behöver du inte hitta extra tid, för det kommer att bli en del av din vardag.
Det är inte möjligt att lära sig ett språk på 2 månader, men det är definitivt möjligt att göra stora framsteg på 2 månader. Om du lär dig lite varje dag på ett sätt som du tycker om. Och det finns inget som motiverar oss mer än vår egen framgång. Jag minns tydligt när jag förstod det första skämtet på tyska när jag tittade på min favoritserie Vänner. Jag blev så glad och motiverad att jag fortsatte att titta på 2 avsnitt till den dagen. Och när jag fortsatte att titta fick jag fler och fler av dessa aha-ögonblick, dessa små segrar. Och steg för steg nådde jag en nivå där jag kunde använda språket fritt för att säga vad som helst. Det är en fantastisk känsla. Jag kan inte få nog av den känslan och det är därför jag lär mig ett nytt språk vartannat år. Just det finns en sak jag inte har berättat om Bob och Lazaro. Bob hade 11 år av italienska och 5 år av tyska i skolan. Lazaro läste svenska i 3 år. De har båda något gemensamt. De kunde inte prata något av språken när de slutade. Fram till 21 års ålder trodde Bob att han inte hade språkgenen och att han inte kunde lära sig ett annat språk. Sedan började han leta efter sitt eget sätt att lära sig språk, vilket var att prata med modersmålstalare och få feedback från dem. Och idag kan Bob enkelt prata på 9 språk. Lazaro försökte lära sig svenska i skolan i 3 år. Han var en av de sämsta i klassen. Hans kompisar skrattade till och med åt honom och gav honom en svensk lärobok som ett skämt för att de trodde att han aldrig skulle lära sig det språket eller något annat språk. Och sedan började Lazaro experimentera med metoder, letade efter sitt eget sätt att lära sig, till exempel genom att chatta med främlingar på Facebook och repetera ord varje dag istället för bara inför test. Och efter bara 10 år kan Lazaro tala 11 språk flytande. Låter det som ett mirakel? Jag ser sådana mirakel varje dag. Så om du också har försökt lära dig ett språk och gett upp för att du tror att det är för svårt eller att du inte har språkgenen, ge det ett nytt försök. Kanske är du också bara en rolig metod bort från att lära dig det språket flytande. Kanske är du bara en studieplanerare bort från att bli en polyglot. Om ni tycker att jag har förtjänat er tid så prenumerera och gilla filmen. Tack!